Hej och välkomna till den här andra modulen i kursen. Vi fortsätter vår resa mot Silverlights allra innersta delar och landar i modul 2. Det vi ska titta på idag är hur man gör layout och design av sina Silverlight-applikationer. Vi ska titta på en del olika sätt man kan använda sig av för att placera objekten på skärmen så att säga. För att komma igång med Silverlight så har vi en viss startsträcka, va? Det är en del saker som man behöver ha ordning på före vi kan sätta igång och skriva Silverlight-applikationer i Visual Studio. Som ni säkerligen vet så behöver man inte Visual Studio, den här jätteburken, för att kunna skriva Silverlight-applikationer. Du behöver faktiskt bara en texteditor och ett par JavaScript-filer. Men Visual Studio har visat sig vara en väldigt bra kompanjon att skriva just Silverlight i. Mycket på grund av att när man skriver Silverlight så är det väldigt mycket ord så att säga som man skriver. Det är väldigt pratigt programspråk. Och det som är bra med Visual Studio är att den hjälper till att autokompleta allt du skriver även i JavaScript. Man spar en hel del tid på att göra saker i Visual Studio jämfört med till exempel Notepad eller liknande program. I alla fall i min erfarenhet är det. Så, skriva Silverlight i Visual Studio. Det är en del grejer som sagt att göra. Här är en liten lista som kan vara bra att följa för att få det att snurra hemma hos er. Nummer 1. Skaffa ett konto på MSDNAA, Microsoft Developer Network Academic Alliance, och ladda hem Visual Studio 2008 ifrån MSDNAA-sidan när du har skapat den här. Du får hem en ISO-fil som du antingen bränner på en DVD-skiva eller så använder du det fantastiska programmet Daemon Tools för att montera ISO:n, så slipper du hålla på att bränna DVD-skivor. Du laddar hem och installerar Visual Studio. Det är ingen anledning att krångla till det. Installera standardinstallationen bara. Sen kommer den långa fasen. Du ska servicepacka Visual Studio. När du har servicepackat den så är det en hel del uppdateringar till Visual Studio. In med dem också. När du är färdig så att säga, när du har laddat in servicepacken, alla uppdateringar, när det är färdigt, då går vi till att ladda hem Silverlight SDK:n. Det finns en länk här på sliden som ni kan titta på också. Ni laddar hem Silverlight 3 SDK. Det går att googla på Silverlight 3 SDK så kommer ni direkt till sidan också. Ladda hem, installera den här SDK:n som ger funktionaliteten till Silverlight att kunna, eller ger funktionaliteten till Visual Studio att kunna förstå vad Silverlight är. När ni har gjort det så surfar ni iväg till och installera Silverlight Toolkit. Ni hittar den på silverlight.codeplex.com. Det här Silverlight Toolkit är ett resultat av en Google Summer of Code om jag inte minns helt fel. Det här toolkitet ger er tillgång till massvis med ny funktionalitet i Silverlight. Och den här funktionaliteten den finns normalt sett inte i Silverlight. Jag tror att en del av grejerna kom i Silverlight 3 visserligen, men installera den där i alla fall. Sen, näst sista steget, återigen till MSDNAA och ladda hem en programvara på cirka 600 meg som heter Expression Studio. Expression Studio är ett, vad ska man säga, det liknar lite grann Frontpage, och det är som en mini-mini-version av Adobe Creative Suite kan man säga, bortsett från att det inte finns någon Photoshop så att säga i Expression Studio. Det är ett program i alla fall, eller en programsvit som innehåller flera produkter, och den som vi kommer att titta på framförallt är väl Expression Blend, som är då en grafisk motsvarighet till att göra Silverlight-objekt i kod så att säga då. Ser ut ungefär som Macromedia Flash när man startar den. Att gå igenom den här listan från start till mål
ta cirka 3 timmar. Och jag rekommenderar att ni lägger 3 timmar åt att ladda hem och installera alla de här grejerna. Så tar vi och sätter igång med det första lilla exemplet idag. Så, för er som har alltihopa färdigt så är det bara att hänga vidare. Och ni som inte har gjort alla de här punkterna, då är det dags att trycka på pausknappen och ägna några timmar åt lite gammal hederlig installation. Layout med Silverlight då? Ja. I Silverlight så använder vi ju en XAML-fil. Och i den här XAML-filen, det är den filen som vi använder för att bygga upp Silverlight-applikationen med. Det är i den här XAML-filen som vi då definierar allt som ska finnas med i vår Silverlight-applikation. Vi behöver ju naturligtvis någon slags layout på vår Silverlight-applikation. Vi behöver den här layouten för att kunna berätta var och i vilken ordning och hur de här objekten ska placeras på Silverlight-applikationen. Om vi inte använder oss av någon layout så kommer ju allting att landa antingen på vartannat eller efter vartannat bara. Det är antagligen inte den layouten vi önskar. Så därför finns det då 5 stycken olika typer av layouter man kan använda sig av i Silverlight. Vi har Canvas-layouten, Stack Panel, Grid, Wrap Panel och Dock Panel. Det är de 5 stycken olika layout-varianterna som vi har att leka med i Silverlight. Jag tänkte att vi ska ta och gå igenom de här 5 typerna och visa ett exempel på varje. Första vi kommer till är Canvas-typen av layout. Canvas-layouten, det är den absolut enklaste modellen av layout-positionering som du kan ha. Canvas-layouten är väldigt snabb att hålla på och greja med. Den är däremot inget vidare, så att säga. Canvas-layouten kräver nämligen att varje objekt du skapar, varje objekt måste ha en property som heter canvas.top och canvas.left, där du berättar hur många pixlar ifrån topp och ifrån vänster som ditt objekt ska finnas någonstans. Det finns liksom ingen halvautomatisk placering av objekten, utan du använder hela tiden topp och left för att bestämma var någonstans det ska landa. Tänkte vi tar och göra ett litet exempel på det där. Så vi drar igång Visual Studio. Anledningen att starta så fort är att Visual Studio ligger för evigt i RAM-minnet hemma hos mig. För att göra en vanlig sån här applikation, det här kommer vi att göra flera gånger. Vi går till File, New Project. Och vi får fram en lista här på massvis med olika typer av objekt vi kan göra. Det jag vill göra är ett Visual C-sharp typ av applikation. Och under Visual C-sharp så finns det flera olika varianter då. Och det är då Silverlight jag är ute efter. Under Silverlight så kan jag göra lite olika saker. Det jag vill göra alltid i den här kursen är en Silverlight application. Vi kan kalla den här för Canvas Panel. Så. Vi ger ett namn till vår project och under hemkatalogen och Visual Studio Project kommer det att finnas en katalog som heter Canvas Panel, och i den Canvas Panel kommer vi att lägga allting. Okej. Det som händer härnäst är att vi får upp en ruta där Visual Studio undrar om vi ska hosta den här Silverlight-applikationen på en ny webbsida. Japp, det vill vi göra. Och det är en typen ASP.NET Web Application Project som vi vill skapa oss. Så det är bara att trycka OK på den här rutan när den kommer upp. Silverlight ser till att skapa massvis med olika filer åt oss. Vi kan titta på Solution Explorer för att se att i våran Canvas Panel, som vårat projekt heter, så har vi då massvis med filer. Vi har Properties, References, App.xaml och MainPage.xaml. Det är den här MainPage.xaml som vi ska hålla på att arbeta i.
Så här ser det ut när vi precis startar det hela, och det är i det här som vi ska sätta igång och koda. Först står det user control, och det som står här uppe är egentligen bara en massa namespaces som berättar om olika saker, var det här Silverlight-objektet kan hämta in informationen så att säga. Mellan grid och slash grid, det är där vi ska skriva vår kod. Och för att göra någonting med hjälp av canvas-layouten så tar vi och skapar oss en canvas. Och på den här canvas så ska den ha en viss höjd, låt oss säga 300 pixlar hög, och en viss bredd, 400 pixlar bred till exempel. Vi har gjort en canvas, och i den här canvasen så kan vi nu skapa någonting. Låt oss säga att vi tar och skapar oss en knapp, en så kallad button. En button har även den en bredd, 100 pixlar bred och säg 30 pixlar hög. Eftersom vi nu skriver all kod i en XML-liknande historia här, så kan jag antingen stänga det här genom att säga en vanlig sluthake, och då får jag pålagt på koden en slash button i normalfall som vanligt så att säga. Jag brukar däremot alltid skriva såna grejer på det sättet. Anledningen till att jag vill ha det på det sättet är att då får du en klart mycket lättare layout att läsa. Det blir mycket lättare att se allt det här. Nu tycker jag att vi har gjort alldeles tillräckligt för att kolla om den här verkar fungera. Så det vi tar och gör är att hålla inne kontroll och trycka på F5. Kontroll och funktion 5-knappen gör att vi sätter igång och kör igång det här objektet. Och här får vi en fin knapp. Tjusiga grejer, eller hur? Kan vi eventuellt bygga på den här lite grann? Våran knapp vill antagligen ha en knapptext på sig. Knapptexten får man genom att säga content. Knapp 1 kan vi skriva på den. Ctrl F5 igen. Och då ser vi att vi har en knapp med en viss knapptext på där. Vi kan bygga vidare på den här lilla applikationen och exempelvis säga att våran grid ska ha några speciella utseenden eller sådär. Vi kan på våran canvas till exempel säga background är lika med green för att få en grön bakgrund. Vi provar det där igen. Ser vi tydligare att våran canvas är 400 bred och 300 hög och har en grön färg. Det är väl lättare att se var canvasen är någonstans när vi har satt en bakgrund på den. Canvas-layouten funkar på det sättet att första prylen vi lägger på kommer top left automatiskt. Om vi vill ha en knapp till på den här. Vi vill göra oss en ny button. Låt oss säga att den ska vara lika stor. Lika hög. Content ska vara knapp 2. Om vi nu tittar på hur det här projektet ser ut, Ctrl F5 igen. Om vi tittar på hur det där ser ut, så ser vi att knapp 2 är den enda som syns, och anledningen till att vi bara ser knapp 2 är den att knapp 1 ligger bakom knapp 2. För att kunna titta på knapp nummer 2 och knapp nummer 1 samtidigt, så får vi ta och bestämma oss för var någonstans den här knapp 2 ska finnas. Vi kan till exempel göra som så att vi under knapp 2 säger canvas.left är lika med 50 och canvas.right är lika med 50. Gör det att canvas.left och canvas.top är lika med 50.
Nu har vi då tagit det här objektet och sagt att det här objektet ska existera 50 pixlar från vänsterkanten och 50 pixlar från uppåt så att säga. Ctrl F5 igen och kika på det där. Nu ser vi våra två knappar. Den första knappen ligger som standard i punkten 00 så att säga. Och den andra knappen vi har gjort ligger 50 pixlar in från vänster och 50 pixlar från toppen. På det sättet har vi då skapat oss två stycken knappar. Jag hade gärna visat något mycket tuffare exempel på Canvas Panel, men det finns inte. Det här är ungefär allt du kan göra med en Canvas Panel och det är därför det finns flera andra typer av layoutmodeller som vi kan titta på. Men först och främst, testa det här med en Canvas Panel och provkör det hemma hos er så att ni är säkra på att ni får liv i Visual Studio och så vidare. Och sen tar vi och fortsätter senare.